Så ja, välkomna tillbaka till Southampton. Det är en ny säsong och ett nytt avsnitt, eller ett nytt avsnitt av en ny säsong, kanske låter rimligare. Den här säsongen, med de värvningarna vi har gjort, tror jag att vi skulle kunna utmana om en ligatitel, och i alla fall topp 3. För att vi har satsat ungt, och vi har satsat brasilianskt främst. Låt mig visa de värvningarna vi har gjort. Vi kan väl visa först de största värvningarna, eller försäljningarna som vi har gjort. Det är Kyle Walker-Peters har sålts till PSG, och det är egentligen den enda märkbara försäljningen. Sen har vi lånat ut Kai Jorge, Sergio Gomez, Leon Pambou, Miguel Angel Michel, Tadley Barry, Losek, Velasco, Jankovic. Det är svårt att få riktigt sälja någon, kan man väl säga. Kinch är också utlånad, och Gaston Avila. Vi sålde som sagt Walker-Peters och Renier, som bara inte har utvecklats. Han ser ut som en högst medioker spelare, men det är alla intresserade av. Vilka har vi värvat? Jag kan säga att vi har värvat 4 stycken gratisspelare som vi hade gjort klart med sen tidigare, som jag inte minns knappt och vet knappt. 2 av dem vet jag inte ens varför jag har värvat. Men den första spelaren är Joaquin, som vi värvade in gratis från Valencia. 19 år, värd 62,5 miljoner. Ser ut som en trevlig spelare som är placerad i vår U23 just nu, kommer utvecklas förhoppningsvis och möjligtvis kunna konkurrera om en plats ute på vänsterkanten. Den andra spelaren är Marco Stamenić, 22 år, från Bayern München, nyzeeländare. Alltså han ser ju helt okej ut, men den nivån vi är på just nu så är han ju inte tillräckligt bra. Men han är värd 330 miljoner, vi värvade honom gratis från Bayern München, och ja, eventuellt kan vi väl tjäna lite pengar på honom. Tredje gratisspelaren som vi hade gjort klart med var Juan Manuel Gutierrez från Real Madrid. Ser ut som en hyfsad spelare, men ingen som kommer slå sig in i vårt lag just nu. Han är värd 265 miljoner, så eventuellt att vi kan sälja honom i framtiden, kanske nästa säsong, och tjäna lite pengar på honom. Jag tror det är så jag tänkte i alla fall. José Ramírez utvecklas inte jättebra just nu, men en 18-årig spanjor från Atletico Madrid som vi tog in på gratis transfer då hans kontrakt löpte ut med Atletico Madrid. En mer än rimlig spelare som eventuellt skulle kunna slås in i vårt lag. Ser lite ut som en spansk Ward-Prowse. Så att José Ramírez kommer som sagt spela de kommande säsongerna i vårt U23-lag och förhoppningsvis utvecklas så pass mycket så att han kan ta en plats i vårt lag. Han kommer eventuellt bli utlånad under denna säsongen eller nästa säsong. Men nu är det spelarna ni undrar om. Vi har alltså värvat 7 spelare, eller 4 spelare för pengar, och för ett sammanlagt värde för 730 miljoner. Det är 3 brassar, 1 turk. Och jag börjar med den som var billigast, men kanske nästan bäst. Diego, 19 år, brasilianare. Han heter egentligen Diego Biekark, men jag tycker Diego passar honom bättre. Vi värvade honom för 152 miljoner från Botafogo, och för de pengarna så tycker jag han känns som en riktigt bra värvning. Fantastiska egenskaper. Vi spelar honom på mitten som en defensiv spelfördelare. Och han har definitivt statsen för det. Och eftersom han bara är 19 år, enorm utvecklingspotential. Kanske inte den bästa potentialen rent vad mina assisterande tror. Men jag tror att han kommer ha en stor framtid hos oss. Och han är redan värd 300 miljoner, så att i värsta fall kan vi alltid sälja honom. Men spelare nummer 2, Jonata. Ett ganska obrasilianskt namn, tycker jag i alla fall. Inget jag känner igen. Högerback, mitt, högerytter. Han kan spela lite överallt på högerkanten. 17 i huvudspel, 17 i tacklingar, 14 i markeringar, 20 i beslutsamhet, 15 aggressivitet, väldigt högt på förutseende, koncentration, lagarbete, mod, positionsspel, bra styrka, bra acceleration och fart. Och ja, han ser ut som en... Det enda han har emot sig är det att han är bara 1,80. Så att annars hade jag spelat honom mittback garanterat. Just nu spelar han högerback tillsammans med Tomiyasu, eller växeldrar med Tomiyasu. Men han är en perfektionist, 18 år, och han kostade oss 160 miljoner. Fantastisk värvning, och han har faktiskt spelat 2 matcher redan med ett snittbetyg på 7,2. Ser ut som en väldigt bra värvning. Men spelaren nummer 3 är en ofantlig jäkla talang som, ja, jag ska visa honom nu. Edson José, som vi signade från Santos. Och rent tekniskt sett kanske inte så här strike US wow, vilken spelare, med passningar på 11, avslut 14, bollmottagningar, bla bla bla.
men han är 19 år. Kolla på hans nuvarande. Han är stjärnspelare för Premier League som fortfarande kan bli bättre eftersom han är bara 19 år. Men det är de mentala statsen. Spel utan boll 18, kyla 17, beslut 15, arbetskapacitet 17, beslutsamhet 15, förutseende 13 och bra fysik också. Och de tekniska delarna är sådana som alltid kommer bli bättre ju äldre han blir. Så att har man bra mentala stats och bra fysiska stats så löser sig oftast tekniska så länge de är okej. Vi förvärvade honom för 200 miljoner. Vi var tvungna att betala honom mycket i lön för att Real Madrid hade också fått ett bud accepterat. Och jag vet att han skulle ha gått till Real Madrid om vi inte hade payat honom. Men 200 miljoner, han har redan 4 assist, 1 mål på 3 matcher, ett snittbetyg på 7,87. Han passar till perfekt med Poul Christensen på topp. Tyvärr gör det ju att Ricky J. Jones har fallit ner i ordningen. Men att kunna ha en super subby Ricky J. Jones, det är inte så shabby. Inte så shabby. Sista spelaren då. Ska försöka minnas vem det är. Vi tar en titt. Ja, just det. Ibrahim Yildiz från Turkiet som vi värvade för 215 miljoner. Ser ut som en kanon, talang, bra spel utan boll, bra hyfsad beslut, bra beslut som heter finess. Och tanken är att inom de kommande 2-3 åren att han ska ta över från Buendia på högerkanten. Just nu är han vår second winger, andra hans ytter istället för då Buendia i cuper och Europa League. Men 18 år, spelat 31 landskamper för Turkiets U21-lag vid 18 års ålder. Han har bra mentala, fantastisk pace, bra teknik. Och jag tror att han kan bli en riktigt bra spelare. Men det är de spelarna vi har värvat inför säsongen. Enbart Regens, förutom då Stamenic och Gutierrez, men de räknar jag knappt. Jag hade lite svårt att riktigt, vad vill jag värva? Och det, vi har ju så bra spelare, etc, etc. Men sen tänkte jag bara, nej, jag ska gå ut och försöka värva så jäkla bra Regens som möjligt. Som kan ta truppen till en ny nivå. Jag har spelat, ni ser att det är i september, jag gillar att spela klart. Spela matcherna under övergångsfönstret så att jag kan fokusera på värvningarna istället för att ha ett avsnitt. Vi har spelat i alltså hela augusti, vi mötte Manchester United, jag ska visa vad. Träningsmatcherna gick hyfsat, det har varit OS också så många av våra spelare har varit iväg på OS. Så att inför matchen mot Manchester United saknade vi 4 av våra viktigaste spelare, eller 4 viktiga spelare saknade vi. Och samtidigt som de som hade kommit tillbaka från OS var lite trötta, slitna och det var ingen match att minnas kan jag väl säga. 1-4 förlust. I premiären gav mig lite ångest. Men sen efter det så har vi tuffat på. 1-0 mot Watford är i underkant. Vi hade kunnat vinna med mycket mer. Norwich 4-1 efter att hamnat i underläge. Efter Danny Ings straffmål i 50 minuten. Efter det så bara tutade vi på och öste framåt. Och sen sista matchen innan det här avsnittet. Crystal Palace 4-0. Marcus Edwards, Declan Rice och Cyril Belanger. Och jag tänker visa målet. För vilket mål det var av Belange. Han har ju en bra frisparksfot. Och ja, han visade ju det här kan man ju definitivt säga. Vilken kanon. Cyril Belange från kanske 30 meter. Boom! I målvaktens hörn. Ribba in. Dundermål av fransmannen. Som går från klarhet till klarhet kan man definitivt säga. All right. Det leder väl oss in till. Vi har också förbättrat lite i vårt scoutingnätverk. Vi har 10 scouter nu. Ingen huvudscout än, men vi håller på att värva en. Vi har skaffat en ny assisterande också. Nu är det Tolt Löv, ungeraren som har varit assisterande för Tuchel tror jag i PSG. Har jag för mig, eller hjälptränare. Väldigt bra stats. Han gillar 4-3-3 rörliga kontringar. Och han har en bestämd personlighet, vilket är också väldigt viktigt för tränare. Kan jag avslöja eller dela med mig av. Men i det här avsnittet, 2 matcher. Det är Sheffield United på hemmaplan, borde vara en enkel vinst. Och vår premiär i Europa League där vi möter PAOK. Jag har fixat så att det heter Premier League nu och Champions League och Europa League. Jag ska fixa så att det är kort också. Det är därför jag har, om ni skulle undra varför jag har in-game editorn. Alltså så att jag kan egentligen göra Ricky J. Jones till världens bästa spelare. Men jag lovar över allting annat att jag skulle aldrig göra något sånt. Men det jag gör är att jag ändrar namnen i Premier League och Champions League, Europa League, La Liga och liknande, så att de har de rätta namnen. Man kan göra sånt innan också, men jag tycker det är bara smidigare att ha den så att man kan ändra namnen
på dem. Men med det så hoppar vi rakt in i första matchen mot Sheffield United. Förhoppningsvis kan ni få se lite av det fina spelet som vi har bjudit på de senaste matcherna. Mål kommer vara Ramsdale, högerback, Jonata som har varit så pass bra. Eller ska jag spela Tomiyasu? Ja, Tomiyasu får komma in nu. För att han är ändå vår förstahandsval. Fikayo Tomori som vi värvar in inför denna säsongen. Om ni minns förra avsnittet. Kommer inte få spela utan det är Christopher Ayer, Salisu, Belange. Jag har sagt att jag ville ha in en bra mittback men jag har inte riktigt hittat någon. Och Salisu när man tittar på honom. Han ser jävligt bra ut faktiskt. Så att jag litar på Ayer och Salisu den här säsongen också. Cyril Belange på vänsterkanten. Buendia, Edwards, Diego, Declan Rice, Paul Christensen och Edson José. Bänken, Yildiz, Ibrahim, Jonata, Olise, Ricky J. Jones, Joe Gomez, Ward Prowse och Ali Akman. Det är vissa spel där ni... David Kelly, det är den jobbiga spelaren för att jag vill spela honom. Men samtidigt, det finns liksom ingen plats för honom riktigt. Gör så att jag tar ut Joe Gomez tror jag och sätter in David Kelly. Vi har ändå Jonathan, han kan spela lite överallt. Men med det så hoppar vi rakt in i den här första matchen. Och jag vill veta, vad tror ni att, eller vad tror du som tittar på det, att vi kommer att sluta den här säsongen? Jag tror definitivt topp 4. Om inte någonting drastiskt händer, om inte... Både Paul Christensen och Edson José blir långtidsskadade eller något sånt. Så tror jag vi har vad som krävs för att komma topp 3 faktiskt. Topp 4, topp 3. Nästa säsong. Jag vill verkligen spela Champions League. För att det börjar bli dags nu. Att, ja, vi har ju spelat Champions League en gång. Men det börjar bli dags att kvalificera oss via ligan. Och visa verkligen att vi är och räkna med. Edson José, vad var det jag sa innan? Att han skulle bli långtidsskadad. Men där har vi Paul Christensen och vilket mål han gör. Och jag kan säga Paul Christensen. Jag ska visa hans statsen. Nu blev det redan som José skadad. Men Paul Christensen, alltså hans egenskaper är helt insane för den åldern han har. Det är en av de sjukaste regionsen jag någonsin har sett på Football Manager. Och det där är inget dåligt skott. Men Edson José är faktiskt skadad. Potentiell armskada. Och vi vet ju vem som kommer komma in. Vi vet vem det är. Troligtvis kommer göra mål. Nevi Stich plockar ner en frispark från Belange. Förhoppningsvis är det inte Sheffield United. Det är inte ett lag vi ska släppa in mot. Sander Berge till Brewster. Det är så dåligt försvarsspel. Det är så dåligt försvarsspel. Och jag sa att jag skulle värva in någon. Och så slutade det så här när jag inte har gjort det. Men jag fattar inte. Hur kan de inte plocka upp honom? Jag orkar inte se målet. Så ska det väl bara till för att vi såklart inte ska saknas. Så bara att Paul Christensen ska bli skadad också. Så har mina liksom predictions till hur det skulle kunna gå snett. Gått i uppfyllelse. Men vi ser faktiskt inte så jättebra ut. Tråkigt nog. Ozdoev. Edwards vinner där nu då kontra... till Ricky J. Jones. Ricky J. Jones. Han har ju mycket att bevisa nu alltså. Han har en världsstjärna att konkurrera med. Det hade han inte riktigt förra säsongen på samma sätt. Buendia, Kolosinac. Jag tror inte som sagt att det är någonting i ett... Oftast efter ett läge på hörnorna så blir det ju väldigt sällan någonting. Men jag vill också bara tacka alla som tittar och prenumererar. Vi är på 92 prenumeranter nu. 8 ifrån 100 prenumeranter på kanalen. Vilket... Jag ser fram emot så mycket, jag vet inte varför riktigt, men det skulle vara så jävla coolt. 100 pers. Tomiyasu, Paul Christensen. Jag säger, det är många nya spelare i det här laget också. Att det kommer ta ett tag innan vi klickar ordentligt, men när vi klickar, då känns vi jäkligt farliga faktiskt. Paul Christensen, kolla vilket spel tänkte jag säga, men vi blir av med den. Och istället känns det som att det är Sheffield United som kontrar. Jag orkar inte. Inte Sheffield United. Brewster. Det är inte straff men det är istället mål. Men fan är Caligari aldrig talas om? Och vi ligger under med 2-1 efter att vi tog ledningen. Declan Rice är skadad också. Alltså det här går ju åt helsike. Jag tänker sätta in David Kelly. Jag måste lita på honom. Den unge nordirländan. Ja, kul. Vi ligger under med 2-0. Eller 2-1. Efter att jag hade hyllat och tro att vi ska komma topp 3 och allting. Då kan vi för fan inte förlora mot Sheffield United. Okej, det är Sheffield United som har inkast. Caligari som ser helt insane ut.
Oh, herregud. Vem är den snubben? Jag måste kolla in honom nu. Caligari, 22-årig brasilianare som faktiskt ser helt okej ut. Men inte mer än helt okej. Det här spelet alltså, det här spelet. Vi har varit otroligt jäkla bra i några matcher nu. Och så precis sätter jag på kameran. Och så kan vi inte spela. Tiden bara tickar iväg nu, vi har ingenting. Jag vet liksom inte vad vi ska ändra riktigt. För att det här brukar funka så himla bra. Jag sätter väl in Ibrahim på högerkanten. Och jag kan inte ta ut Paul Christensen. Men David Kelly har inte varit bra. Jag gör ändra så att Kelly får vara spelfördelaren istället. Istället är det Sheffield United som fortsätter ha spelet. Manea. Caligari. Som tydligen har lekstuga på planen. Kolla. Vad håller mina försvarare på med? Snälla någon. Alltså jag håller ju på att skämma ut mig. Vad håller de på med? Skämtar du med mig? Jag vet inte vad jag ska göra. Jag är bara så jävla besviken. Jaha. Sheffield United som har bollen igen. Kan vi vinna den? Ricky J. Jones. Till Ibrahim. Till Paul Christensen. Som sätter den. Och det är i alla fall 3-2. Om det är någon chans. Till att vi ska kunna. Jag vet inte riktigt hur vi. Hur vi kan förbättra vårt spel. Ramsdale har faktiskt bollen. Är det ett läge till oss direkt efter? Nej, det var det inte. Såklart. Nej, men man blir ju faktiskt. Man blir besviken. Man blir besviken. Klockan tickar uppåt mot 90. Vi skapar inte mycket. Nu Edwards skadad istället. Jäkla Sheffield United av alla lag. Av alla lag. Jag får väl göra något annorlunda helt enkelt. Paul Christensen får fortsätta vara där trots att han inte riktigt kan spela det. Men med de egenskaperna kan. In the name of the... Inga fler byten såklart. La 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 la. Alltså jag håller på att smälla av alltså. Jaha. 3-2 mot Sheffield United. Typ 3 skador. Alla... Alla mina stjärnspelare nästan är skadade. Och saker och ting ser fantastiska ut. Kul. Kul. En härlig måndag som jag spelar in det här. Eller tisdag. Jag vet inte. Jo, det är tisdag. Hur länge är han skadad? 5 veckor. För trasiga handledsligament. Ja, vår andra skada då. Edwards. 2-3 veckor. Declan Rice. 1-3 dagar. Ja, det var inte bra. Vi syns vid matchen mot Pauk. Förhoppningsvis kan vi väl vinna över Pauk i alla fall. Eloise. Är vi med? Jävla sladd. Ja. Ja, välkomna tillbaka. Det är Pauk i Europa League. Fortfarande lite nere efter matchen mot Sheffield United. Men det är bara att ta nya tag. Vi roterar laget kraftigt. Maier i målet, Tomiyasu fortsätter på högerbacken. Jonata, Salisu, Tomori. Ibrahim, Ward-Prowse, David Kelly. Trots att han spelade otroligt dåligt när han kom in mot Bournemouth, eller mot Sheffield United. Michel Olise, Ali Akman och Ricky J. Jones. Förhoppningsvis kan vårt reservlag visa hur man gör. Vi möter faktiskt, jag vet inte om han startar. Jo, Ryan Bertrand spelar mittback för dem. Det borde ju säga hur det här borde gå. Alltså kan man väl. Skulle inte säga att Ryan Bertrands bästa egenskap är hans försvarssida. Men det är han och Alfie Mawson som ska försöka stoppa Ricky J. Jones. Tomori. Olise. Åker skridsko framåt. Hittar Ricky J. Jones, Ward-Prowse och Ibrahim med ett kanonskott. Får man ändå säga. Som räddas bra av målvakten. Tomiyasu. Rensas på ett väldigt akrobatiskt sätt. Ward-Prowse till Olise. Olise försöker på från långt håll. Eller från en svår situation kan man säga. Och nu är det frispark. Jag gissar på att Bertrand sätter den. Nej, det är... Den nickas bort, Ali Akman. Bra gjort av den relativt unga turken får man säga. Ali Akman, kan han hitta någon i boxen?
Det känns som att det kan vara straff, men det var det inte. Vanderson, inte att misstas för han som spelade Gais för många år sedan. Jag tror inte det är han i alla fall. Ganska säker på det. Reis till Rustic. Hoppas inte det är de som ska göra mål. Vanderson. Reis. Swiderski. De spelar bra, eller är det vi som spelar dåligt? Jag vet inte riktigt hur jag ska. Alltså jag orkar inte. Daily Sinkraven gör 1-0 på oss. Jag orkar inte. Jag orkar inte. Vad är det som händer med oss? Rocina. Vi är liksom långt ifrån dem. Fan, låter dem liksom gå förbi. Vad fasen. Ja, vi får helt enkelt pressa upp lite. Det här går ju inte. Ja, Rocina bara glider förbi vårt försvar, sin gräven igen. Och ja, det skulle vara 2-0. Tomiasso ser helt katastrofal ut på högerbacken. De har Bertrand på mittbacken. Hallå. Rustic. Och de bara fortsätter. Gian Molis. Kevin Campbell. Ja, det är nära att bli ett av de sjukaste målen. Jag kan inte ens kommentera vad som hände. Men de ser ut som det bättre laget. Vad ska jag säga? David Kelly. Och ändå tycker jag vårt lag är bra. David Kelly hittar Ricky J. Jones. Och med dåligt. Vi tar slösaktiga avslut. Jag vet inte riktigt om det är för att vi inte hittar några bra alternativ. Ward-Prowse hittar. Jo, Ali Akman precis utanför. Alltså vi skapar ju lägen, det gör vi. Och alltså statsmässigt tycker jag ändå att vi är det bättre laget. Men ja, det är långt ifrån godkänt. Bizot pressa bra där, men de lyckas spelas ur. Reis, Campbell, Rocina. Jag vet inte, bara det känns bara som att vi, ja, Rustic chippar in den. Andas Gustav, andas. Vi är bara för så långt ifrån spelarna. Det är bara så jävla dåligt. Tomiasso. Jag är så besviken. Ricky J. Jones. Ibrahim Yildiz. Det är så. Ska vi få en sån jäkla skitstraff? Vet inte knappt om jag vill, men det vill jag väl. Bara för det får vi väl inte. Och så ska vi behöva titta på det här. Alltså helt ärligt. Vem spelar Football Manager och bara, åh gud vad kul det är att titta på när domaren ska se om det är VAR. Om det är alltså, eller liksom. Vem behöver det här? Hur kan man inte liksom kunna skippa det? Jag tycker det är, nej, SI och de som skapar Football Manager, bort med det. Jag tycker VAR är tråkigt nog i verkligheten, jag behöver det inte på spelet. Ali Akman sätter 2-1 i alla fall. Och vi är väl med i matchen igen. Ja, vi får ändra lite tror jag. Jag kommer gå lite wild. Watch me wild. Watch me, nej. Jag vet inte. Jag tänker bara någonting annorlunda. Försöka liksom chocka paukarna. Men än så länge ser det inte ut som att det funkar. Rustic. Ja, bra av Ibrahim som läser den. Hitta Tomiasso. Jonata. David Kelly som faktiskt har varit bäst på planen i stort sett för oss. Ali Akman, Ward-Prowse. Det här är bra spel. Ibrahim ut till Olise. Det är bra spel. Men jag vet inte riktigt vad Olise gjorde. Den rensas i alla fall bara bort. Och vi fortsätter att trycka på. Men det går lite, ja, vi spelar väl lägre tempo. Nej, vi spelar lite, något högre, men det känns inte så. Ut till Tomiasso då, hittar någon i boxen. Ward-Prowse, in till Ricky J. Jones, och de där har man sett mycket av.
tanke av de där blockarna på främre. Tomori, Olysee, in till Ricky J. Jones och det är 2-2. Och nu ser vi ut som att vi verkligen är med i matchen igen. Det är ett fint mål. Definitivt, jag är nöjd med spelet. Lite bättre i alla fall, kan man väl summera det som. Ward-Prowse ser bra ut i sin mezzala-roll. Jag har aldrig spelat en mezzala på ett tvåmannamittfält i en 4-4-2. Det känns för wild för mig, men om det funkar så funkar det. Tomiasso ser lite trött ut. Vi har inte mycket att sätta in Ward-Prowse. Oh, stolpen från Ricky J. Jones. Skulle ju varit målet. Ali Akman får gå ut, in med Paul Christensen. Ut med David Kelly och in med Diego, tror jag. Tomiasso. David Kelly. Tomori. Utbana på kanten. Kan han hitta någon i boxen? David Kelly. Men bra. Oh, den ska ju gå in. Den ska ju sitta från Ricky J. Jones. Kan vi hitta vårt vinnarmål? Som jag tycker ändå vi förtjänar statsmässigt. Jag tycker vi förtjänar det. Känns inte så just nu. Kan vi sätta in någon på mitten? Jag tror vi sätter in Buendia. Det kan verka lite crazy. Men I am a crazy person. I'm a crazy froggy. 2-2. Det tickar uppåt, uppåt, uppåt. Och vi skapar ingenting till. Men vi får i alla fall med oss ett oavgjort efter den katastrofala första halvlek. Och det kommer vara allt för det här avsnittet. En jävla besvikelse till avsnitt, måste jag ändå säga. Hoppas att det släpper mot Newcastle, Nottingham Forest, Fulham och vidare. Vi kommer komma tillbaka för matchen mot Manchester City. Spela Manchester City, Aberdeen och Brighton i nästa avsnitt. Har ni tyckt om det trots resultatet så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Det hjälper kanalen kanon mycket. Och hjälper oss växa tillsammans. Och även... om du är intresserad av att gå med i vår Discord så kan jag verkligen rekommendera det. Vi anordnar lite drafts och liknande och bara gott snack om fotboll och fotbollmanager. Så har du intresse för det finns det i beskrivningen. Tack för mig, ha det bra, tja tja.